Hej, mitt namn är Pontus Båt och jag är riksdagskandidat för Moderaterna i Göteborg. Jag är 21 år gammal, pluggar statsvetenskap vid Göteborgs universitet och är fiskhandlare. Jag vill ha ditt förtroende för att komma in i riksdagen. För riksdagen är inget vanligt jobb. Det är ett förtroendeuppdrag. Och för att få ett förtroende är svårt. Men jag tror att jag kan förändra saker. Jag tror att jag kan föra din talan i riksdagen. Så därför ska ni kryssa mig, Pontus Båt.